Idag är vi i Lund på Sedermera-dagen tillsammans med Andreas Sandgren som är verksamhetsansvarig på Sedermera. Andreas, kan inte du börja med att berätta, vad gör ni på Sedermera egentligen? Vi arbetar med noterade bolag, bolag som står inför notering, och det är främst på micro- och small cap-marknaden. Tittar man på vårt tjänsteutbud så är det mycket noteringar och kapitaliseringar, men vi har också mycket löpande tjänster för noterade bolag där vi hjälper dem kanske efter en kapitalisering och en notering, då det, vad ska man säga, eftermarknaden eller livet efter är lika viktigt som en notering. Och då är det tjänster inom bolagsstyrning, aktiemarknadskommunikation och investor relations. Idag anordnar ni Sedermera-dagen här i Lund och med strax under 200 besökare faktiskt. Hur tänker du kring det här? Ja, då är slutsatsen av att det är många som uppskattar vårt arbete och tycker att det är intressant att följa bolagen vi arbetar med, och även att det generella intresset kring småbolagsmarknaden är stort. Sista året så har vi tyvärr känt av en betydande börsnedgång eller rekyl, vad man nu vill kalla det. Hur har det här påverkat er på Sedermera? Jag tycker inte att det har påverkat oss så mycket, utan jag märker fortfarande av stort intresse kring vad vi gör och också kring bolagen vi arbetar med. Och jag ser också att det är fortfarande många bolag som söker sig till eller vill notera sig i framtiden, och så att ingen större påverkan på oss. Vad bra att du säger det. Har du några konkreta specifika bolag du kan berätta om? Absolut. Vi har Face Holographic som är noterade på Aktietorget. Deras sista teckningsdag i deras företrädesemission är imorgon. Sen så har vi Follicum som offentliggjorde idag att de ska genomföra en företrädesemission. Vi har också Cantarga vars optionslösen närmar sig här om cirka en vecka. Och sen sist men inte minst har vi Synac Pharma som presenterar sig här idag, som planerar en notering innan sommaren med en listningsemission till den. Det ska vi förstås följa upp, så tack för att du ville komma hit och framförallt lycka till framöver nu. Tack själv. Tack.